En rektangulär hästhage här omkrets 100 meter. Ange ett uttryck för bredden om vi antar att längden är x. Rita figur, säger den. Så om vi ritar figur då. Vi säger rektangulär är det. Det ska vara 100. Så om det här är längden x meter. Och det här måste vara x. Därför det här måste vara x meter också. Och det här måste vara 50 minus x. Därför att hela den här är 50 minus x. Så egentligen 100 minus 2x om man vill. Så ange ett uttryck för bredden om vi antar att längden är x. Så 50 minus x är det. Så svaret här är x är 50. Skriver vi så här. Minus x. Och det skriver vi i meter också. Bestäm hagens sidor om dess area är 500. Så har vi x multiplicerar med 50 minus x är lika med 500. Så har vi 50x subtraherar med x upphöjt till 2 är lika med 500. Subtraherar vi med 50x, adderar med x upphöjt till 2, så har vi subtraherar med 50x, adderar med x upphöjt till 2. Så att har vi 0 där. Så har vi x upphöjt till 2, subtraherar med 50x, adderar med 100, 500. Vi ska sudda. 500 är lika med 0. Så att p är lika med negativ 50. Q är lika med 500. Och Pike-formel säger så här. X är lika med negativ och sen negativ 50. Det vill dära med 2. Och därmed subtraherar med negativ 50. Det vill dära med 2. Subtraherar med 500. Så har vi x är lika med 25. Adderar och subtraherar med. Har vi 25 upphöjt till 2. Det ska vara upphöjt till 2 där. Så har vi 625 minus 500. Så att x är lika med 25 plus minus 625 minus 500 är 125 och roten ur 125 är 11,2 med en decimal då. Jag kan vara 18 om det är två decimaler. Meter. Så att x av 1 är lika med 36,2 meter. X av 2 är lika med. Vad blir det? 13,8 säger min miniräknare. Så att det finns två möjligheter. Den kan se ut så här. Då är det här 13,8. Avlång alltså. Och det här blir 36,2 meter. Men den kan se ut så här. Liggande som man säger så. Då är det här 36,2 meter. Och det här är 13,8 meter.